pull out and enjoy a relaxing drive to beautiful Ornament Valley. Amigos, Ahora. Men ingen berg- och dalbana. Men hej, blixten kan gå snabbt. Jag åker den blåa blixten. Den går snabbare än en raka. Blåa blixten? Ja. Nu ska du dra i den här. Ja, det räcker så. Är du med då? Det är slut. Now listen.
Var det roligt? Vehicle stops, please exit to your left. Remember, take all your personal belongings. Alvin! Only here in my town. Have a great time.